kom lite fel i tajmingen på pucken. En rejäl propp från Jörgen Sundqvist. Ja, ingen felaktig tackling på något sätt av Jörgen Sundqvist där. Pierre-Edouard Belmer som blir liggande efter den proppen på egen blå från Jörgen Sundqvist. Som uppenbarligen Belmer inte hann se och uppfatta i situationen dök upp där framför honom. Så att det är hårt att åka in i honom. Hur går det för Belmer? Vi hoppas att det inte är någonting allvarligt såklart. Framförallt inte att det är någon skada för huvudet. Utan att det är att tappa luften det handlar om. Här kommer han upp. Han fick en armbågstackling i ansiktet av Niklas Danielsson i Modo tidigt i kvartsfinalspelet och var borta flera matcher med anledning av det. Och här har han stora bekymmer. Han är groggy där, helt klart. Nu kommer det. Det är axeln. Vad vi tittar på där i den tacklingen, Leif, det är det mot huvudet, det är det ena. Och det andra är, använder han armen på något sätt eller är armen mot kroppen? Det är det vi ska titta på när vi ser.